Hej, hej. Jag sitter här vid Rogers plats i huset. Nej, men alltså hans dator place, you know. Idag så ska vi åka hem. Vi skulle åka hem till 4, men det blev 6 istället ska vi åka hem. Eftersom att Roger ville spela Monopol. Och Ida också, innan vi ska åka. Jag ska inte vara med såklart, för jag hatar Monopol. Det var helt uttråkigt. Jätteroligt. Nej. Det är inte. Så Ida här håller på att ställa upp Monopol-grejs. Ja, ah, inte kul. Men ja, vi åker hem då som sagt. Och Hanna, hon ska hänga med oss. Så ska hon sova över i natt, ikväll. För att det är kul, hon har inte sovit på oss. Typ, hur länge? Ja, ah, skitsamma. Men det ska bli kul. Oj, oj. Idag så vaknar vi vid 12. Eller jag vaknar vid 12 Ida. Och sen så vaknade Hanna och Roger vid 1. Så ja, det är lite annorlunda än vad vi brukar. Vi brukar ju typ vakna hemma typ 9. Så ja. Man ser Ida där. Ja, men jag tänkte bara göra en snabb videoblogg. Så att jag har någonting att kolla på en liten stund i alla fall. Men igår var ju vi på den där mångrejen. Månen var faktiskt väldigt stor. Och Matte, Rogers kompis och vår kompis då. Han har en så här jättebra systemkamera. Och han tog kort då. Och då har han mejlat mig några bilder. Som jag ska lägga upp på bloggen. Så ni får väl gå in där och kolla på bilderna. Men det var kul att vara där. Och ja. Alltså där vi var. Där fanns det är typ som en skidbacke. Men det är ingen snö där nu. Så det var en sån här lift. Och vi typ så här, försökte sätta mig där på. Men den typ funkar inte. Ja, men ja, ni fattar säkert inte. Det är typ så grej som hänger i luften så här. För min stopp så och sen så går det så. Så man sitter på den här grejen. Men den funkar inte. Man åkte på den här marken. Det var väl bara det jag ville säga. Så, jag ska väl återgå till arbetet. Vilket arbete? Aj då. Du håller på där. Alltså Ida, du gör alltid så i mina videos. Folk typ tror att du är galen. Vad händer en massa? Den andra är oj. Jag var hunden. Senast jag var med igår. De tvingade med mig. Gagga. Nej men. När jag kom hem ska jag göra mer seriösa videos. Eftersom att jag inte har någon kamera här. Tyvärr. Nej, jag kommer på en sak. Oj. Nej men nu ska jag inte vara så weird. Så jag ska väl avsluta det här. Så ja, jag vill bara säga att vi kommer hem idag. Och. Sådär, men vi hörs och vi hörs. Ida, vill du säga hejdå? Nähä. Var det död? Men vi hörs. Hejdå så länge. Hejdå.